Og velkommen til jer. Jeg har skrevet en artikel i den her boken, som hedder Religionen, tøv og retur, som er Rigsbankens Jubilæumsfonds årsbog. Så den kan I købe efteråret, om ni vil læse lite mere af mig. Eller andre om religion. Ni ved jo sikkert, at vi i Europa i år firer 500-året for reformationens indførende. Og traditionen firer man 31. oktober, som den dag, da Luther i 1517 slog sine berømte 95 teser op på døren til Slottskyrkan i Wittenberg. Teserne var stark kritiske til den katolske kyrkan, og det førte så småningom til, at kyrkan blev splittret, og der opstod flere nye kyrker, blandt andet den evangelisk-lutherske, som jo kom til Sverige senere. Er det her en historie, som er vigtig i dag? Jo, i mange länder, i Tyskland og Danmark, som jeg kender bedst, firer man, eller man tager sig tid til at tænke, hvilke følger fik reformationen egentlig? I Sverige blev det ikke mycket firande, ikke mycket kontemplerande. I stedet så bjød man ind repræsentanter fra den katolske kyrkan til svenska kyrkan, senest ved riksdagens öppnande. Og i stedet for at tænke på historien, så skal vi i Sverige se mod fremtiden uden modsætninger mellem katolsk og luthersk. Som historiker, så mener jeg jo, at historien kan lære os noget om, hvorfor vores samhälle ser ud, som det gør. Altså, hvorfor det svenske samhälle ser ud, som det gør. Så min fråga er derfor endå, hvad var følgerne af reformationen i Sverige? Og jeg kommer at börja lite grann i början på 1500-tallet og følger det frem til våra dagar. Følger en, hvad jeg har kallat en luthersk kultur. Flere af jer ved kanskje, at det var Gustav Vasa, som genomförde reformationen ved Västerås riksdag 1527. Men man skriver jo ofte, at han var mere interesseret af magt og økonomi end om religion. Han tog over kyrkan for at få magtresurser og for at få en struktur, som man kunne anvende for at disciplinere befolkningen. Og derfor mener en del, at vi skal helt frem til 1593, inden at reformationen kom til Sverige. Jeg tror ikke rigtigt på det. Anden forskning har vist, at det var meget reformatorisk i Sverige redan på 1520-tallet. Og jeg vil her bare nævne en meget illustrativ sak. Reformatorerne ville afskaffe skærselden. Den var varken himmel eller helvede, men et sted, der den døde kunne lide for sine synder, for sedan at hamne i himmelriket. En vigtig del af den her tanken var, at de efterlevande kunne hjælpe den døde ved bønner eller ved at betale kyrkelige institutioner for at bede for de her døde sjælerne og holde de såkaldte sjælamässor. För lutheranerne var detta en del av den gärningsfromhet som de var mycket kritiska emot. Det enda människan kunde göra för att bli frälst var att tro på Gud. Man kunde inte få hjälp av några andra. Det kanske är lätt för oss som är födda i en luthersk kultur att se att det är rätt att stå ensam med sin skuld eller sin synd inför en dom, antingen den nu är gjord av Gud eller någon annan. Men på 1500-talet var det inte lätt. I praxis så förlorade människorna med reformationen mycket hjälp för att nå det som de önskade sig mest av allt. Att hamna i himmelriket. Och slippa helvetet. Man förlorade alltså möjligheter, eller man förlorade också möjligheter för att hjälpa dem man älskade. Alltså de som var döda kunde man ju be för. Och på det sättet hjälpa dem på vägen. Och till sist så försvann också de pengarna som hade kommit in med de här själamässorna, som för en stor del användes för socialhjälp på den här tiden, både till gamla och sjuka. Så man kan säga att det här religiösa beslutet att avskaffa skärselden fick många och fick stor inflytande på vanliga människors liv. Så det handlade om religion, men det handlade inte bara om religion.
Og det er just det, som er karakteristisk for reformationstiden, at ingenting... Hører du dårligt, eller? Er det dårligt lyd, eller? Nej, nej, okay. At det er det, som er så karakteristisk for reformationstiden, er, at ingenting handler det bare om religion. For derfor, at samhället var religiøst, og magten var religiøst. Så og resultatet blev så småningom, at stat og kyrka samarbetade om en stark evangelisk stat, altså en religiøs stat. I den katolske tiden så fik præster ikke gifte sig. De levde som ligesom munker og nunner i en egen verden, uden kropslig synd og med total fokus på relationen med Gud. For hele samhällets skull. De havde så at sige en ekspertroll i det her religiøse samhället. Og återigen så er det jo en del af den hjælp, som människorna fik for at opnå den efterlængtede frelsning. Det er derfor også noget af det er derfor også noget af den gjerningsfromhed, som lutheranerne var vældig kritisk til. De menede, at ingen kunne tro specielt på Gud i afgrænsede rum. Det var alles tro, som var vigtiga og alle lika vigtig. Så derfor så ønskede man at nedlægge kloster, og man ville, at præster skulle gifte sig. Alle skulle leve i et ægtenskab, også præsterne. Og det gør jo, at ægtenskabet mellem to mennesker på olika sätt blev väldigt vigtigt i den nye lutherske kyrkan. Det blev vigtigt som en symbolfråga tidigt. Varje gång en präst gifte sig, var det mycket provocerande och tydligt att man hade valt att gå emot den katolska kyrkan. Men det blev också det förblev med att vara viktigt också i den svenska kyrkan. Och med detta, alltså med fokus på äktenskapet, så flyttade man ju också fokus till ett rum där även kvinnan var viktig, lika viktig som mannen. Med dette også til et fokus på, at mand og kvinder var lige i relation til Gud. Alle var syndige, eller både var syndige, og både skulle tro for at få sin frelsning. På det punkt fandt det ingen mandlige privilegier. Jeg har fulgt ægteskabet til början af 1700-talet, og hvor jeg har undersøgt et domkapitel, Lunds domkapitel, og har sett hur hårt de arbetar med äktenskapsärenden, med att skapa och stödja äktenskaper. Det var viktigare att förlika människor än att fördöma synd. Skilsmässa gavs till kvinnor som ville gifta sig igen, inte för att bli ensamma. Och speciellt när männen inte kom hem från krig. Och alltid skulle både man och kvinna høres, om det var möjligt. Det var det ju inte om han var ute i krig, men annars. Så de var för kyrkan lika viktiga i äktenskapet, vid ingående också senare, liksom de var lika för Gud. En annan viktig del av 1600-talets samhälle var ju krig. Det var ju där männen försvann om de inte kom hem. Og även kriget knöts til den lutherske tankegång när biskop Winstrup i det danske Lund stift skrev at kriget mot Sverige var Guds straff. Og det kunde stoppas om danskarna eller skåningarna, lite beroende på vem han satte i fokus, började tro starkare på Gud og litade på att han skulle hjälpa dem. Och arbetade med sin synd. Då kunde Gud ge freden. Så Gud straffade med krig och Gud gav freden till människor som trodde på Gud. Även övergången till Sverige 1658 lättades av de starka krav på lojalitet från undersåter i förhållande till kungen som var idealet i de lutherska staterna. Så det som hände efter Roskildefreden var inget nationellt etniskt problem. Det var bara att skåningarna skulle rikta sin lojalitet mot en ny kung istället för den svenska. Och det var nog inte så besvärligt för dem som vi kanske kunde tro.
der er mange embedsmænd og så, som gør det ganske enkelt. Præsterne stander kvar og gør sånt. Så der har vi en anden del af det lutherske, den stærke staten. Det her grundlæggende lutherske, at alle mennesker var lige for Gud, og at de havde ansvar for sin egen frelsning, fik også stærke følger ind på 1800-tallet i Sverige, når lutherske vækkelser udmanede den her lutherske statskyrken. De vægte menade, at de likevel som præsterne, som skolelærerne, som grannerne, som en var människa, vidste, hvad som var sand religion, og vidste, hvad som var vigtigt præcis for deres egen frelsning. Det her resulterede i indomkyrkelige vækkelser, der både mænd og kvinder deltog. Og det lutherske blev særskilt vigtigt for kvinder under 1800-tallet, når langsomt verdensbilden blev mere og mere biologisk. En verdensbild, som jo grundlæggende udgår fra biologiske skillnader mellem mænd og kvinder. Også i forholdene til de muligheder, som mennesker har i samhället. I et sådan samhälle så fanns det många exempel på kvinnor som tog Gud i handen och gick ut för att kämpa en kamp för att få lov att vara med om att lösa samhällsproblemen om att få jämställdhet för att få rösträtt därför att de var religiöst sett lika med männen. Man kan titta på nykterister i vita bandet eller kvinnorna i många kvinnor i rösträttsföreningar. De här kvinnorna hade ju inte tidigare haft en plats i det offentliga rummet. De hade en plats i hemmet där var äktenskapet också var. Och i de nya organisationer och institutioner som uppstod under moderniseringen av samhället under 1800-talet blev det ju också männen som tog stort sett all plats. Kvinnan kunde ju inte det här med politik och så. Men med det lutherska så skapade kvinnor en egen plats i det offentliga rummet och de har stannat kvar. Kanske inte religiöst legitimerat mer. Men det var vägen ut som där Gud hjälpte till eller deras evangeliska lutherska tro. Så för mig har reformationen haft stora betydelser från samhället från början av 1500-talet över över utvecklingen av det moderna samhället och också till att förstå hur det ser ut idag. Det finns en amerikansk forskare som menar, och faktiskt med väldigt god rätt, att den nordiska välfärdsstaten, alltså det ofta uppfattade socialdemokratiska skapelse, egentligen är en luthersk skapelse. Att den bygger dels på en stark luthersk stat, men också på en speciell luthersk etik som handlar om att hjälpa nästen eller grannen eller de andra. Inte därför att det är en väg mot frälsning, men därför att det visar att man är goda troende lutheraner. Så historien är viktig för att förstå nutiden. Men var man börjar, vad man tar med och vad man inte tar med är viktiga frågor. Och för mig är det så att vi förstår inte Sverige utan att ta med reformationen.